Pärikkijärve. Onko iskuryhmä valmis? Omin ollaan. Minä odotan paluutanne varmistusryhmän kanssa. Ryssarnas Vogel måste slås ut. Det är en stark stödjepunkt. Men jag litar på er. Och på Fenrikjärve. Du vill ha en fånge. Levande. Lycka till. Lycka till. Lycka till. Lycka till. Lycka till. Pojilla on rankka yö edessä. Nu börjar vi gräva oss fram. Jag vet inte var vaktposterna finns. Ingen rörelse får synas ovanför snöytan. Välkomna. Hej Orvar, det var roligt att se dig. Tack detsamma, Harry. Och du är Jeanette, förstår jag. Ja, Jeanette Eriksson, hej. Och jag heter Orvar Nilsson. Hej, Jeanette Eriksson. Vi ska till finska ambassaden. Det är Finlands självständighetsdag idag. Ja, just det. Ja, och Orvar kom och hjälpte oss både under vinterkriget och fortsättningskriget. Men det är länge sedan nu. Varsågoda och kom in. Tack. Detta är ju en rysk krigskarta. Tog du den som krigsbyte under kriget, Harry? Ja, 1941 på sommaren när vi återerövrade Karelska näset. Om vi ser på den så går floden Svir härifrån sjön och Anjega ner mot sjön Ladoga här. Under krigsåren fanns här 2 stycken svenskspråkiga regementen på det här området. Jag kom till stödjepunkten Dammen i början av juni 1942. Det var lugnt på frontavsnittet och så måste vi ju hålla reda på vad våra motståndare höll på med och hade för avsikter. Med spaningsverksamhet hela tiden. Jävlar vad ni har den här leron. Det är såna jävla cement. Här får vi nog hjälp. Alfors, här har du ett paket. Gå i skydd alla!
så spränger vi! Där kommer major Hedengren. Jaha. Den har ni kommit långt. Trotyl gör grävande lättare. Var fan har ni fått tag på trotyl? Det är inte tillstånd att slösa med våra förråd. Det finns gott om sprängämnen i ryssarnas minfält där borta. Trotylen är därifrån. Ja. Låt gå då. Han är nog ganska resonlig, den svenska. Det är nästan så du skulle vara gift med han där kameran. Så var du med honom. Nej, jag fotar inte i sömnen. Men nästa vecka får den komma med till Bölden. Bölden? Får jag komma med? Visst, gärna. Vi ska klämma åt den där stödjepunkten riktigt ordentligt. Den irriterar regementsstaben så nära våra linjer som den sticker fram. Bölden ligger nästan mitt framför näsan på en stödjepunkt. Jag förstår inte varför vi från dammen ska sköta om saken. För att jag känner till det. Jag har redan varit där en gång. Vad har du där? Ett gammalt stövelskaft. Det ska bli bärfodral för kameran. Händerna kan behövas till annat där på Bölden. Ja. Vi delar in oss i mindre grupper. Så anfaller vi alla nästan samtidigt. Vårt artilleri skjuter just 1 minuts förberedelse. Följ efter mig när det drar igång. Det kommer att behövas mycket handgranater och buntladdning där fram. Fors, händig, berg. Ta ett foto när det drar igång. Nu! Alla med. Ingen skador. Här står inte allt rätt till. Var 17. Var fan håller ryssarna hus? Det är för tyst. Ryssar!
finner och jag tar de sårade. Bra. Förstörde 9 nästen av 10. Bra. Det sista näste hann vi inte med. Ryssen överraskade oss med motstånd. Deras förluster blev cirka 30 man. 2 av oss sårades lindrigt. Det gjorde ni bra. Det blir nog duglighetspermissioner. Ge mig en förslagslista imorgon så. Ska det här föreställa en kastrull? Inte finner ni något krig med såna här leksaksgrejer. Jag slutade illa mitt fors hade upptäckt ryssarna i tid. Jag var för upptagen där framme. Jag hade ingen aning om vad som hände längre bak. Vårt artilleri visste säkert inte att vi låg så nära ryssen. Och du drog igång anfallet innan de ens hade hunnit skjuta de sista granaterna. De sista granaterna kom för sent. Jag förstår inte vad som gick snett. Klockorna var ju synkroniserade. Visst hade vi sagolik tur. Men behöver vi all säkert artilleriunderstöd? Vad menar du? Ja, kunde vi inte smyga oss in i deras ställningar istället för att anfalla med buller och bång? Då skulle striden gå helt på våra villkor. Okonventionellt är det ju. Och nervpåfrestande, men det tål prövas. Risken för upptäckt minskar om stödgrupperna är mindre och då är vi inte heller i vägen för varandra. Det var ingen dumt förslag, alla. Duglighetspermission. Sa han Hedengren. Och det skulle nog smaka. Han är inte så dum den där svensken. Och det är ganska modigt att ta sig frivilligt hit från trygga Sverige. Det kunde få komma fler än du, Hendiga och Hedengren. Hos grannen i JR13 där vi Andeba hade ju ett helt frivillig kompani bortåt 140 gubbar. Ja, men det är ju frågan om frivilliga individer. Det officiella Sverige däremot. Nu har det funnits tecken. Jag har en bekant från Helsingfors i en finsk porukka, 11:e division. Han berättade för mig vad han såg i fjol, i september. Någonstans i Säämäjärvi-trakten. Tuolla upseerilla on ryssävärisettaminen. Onks tää sotavanki? Miten sä koissa tollasia puhut? Eikö sä näe, että se on Ruotsin armeijan everstiluutnantti? Älä helkkari. Me ollaan aikakeet Ruotti meihin liittys. Ers kungliga höghet, vägen rätt fram här. Den går mot Odega, sjön och Petroskoj. Och därifrån går en huvudväg rakt till Aurus stad och Lardo. Det är cirka 100 kilometer dit. Jos kungliga höghet sanoo, että oikein kuninkaallinen. No, kyllä mä se äijä tunnisti viikkolehistä. Prinssi Gustav Adolf se on. Hej, du har fin skjuts du. Riktigt Gustav Adolf. Tänk att de vågar sig så här nära linjen. Men vad gör han riktigt här? Det får Fänriken fråga någon annan. Men det kan jag säga. Inte är han bortkommen här. Jag hörde honom prata med min överste. Och översten hade ett helsike att svara på alla kluriga frågor. Och inte är han någon mes heller. Prinsen alltså. Han sa att han hade velat gå ut som frivillig i vårt vinterkrig. Men farfar hans, kungen, sa stopp. Och jag kommer att förstå att kungen sa nej. Men han sa ett nej till att prinsen kom tillbaka till Finland en gång till. Nu minns nu. Nu i mars.
Det stod ju riktigt på tidningen. Vi har med oförminskat intresse följt det tappra finska folkets och era herr fältmarskalks öden och bragder under gångna år. Och det är för att på ett mer synbart sätt visa vår uppskattning som jag har fått av min höge farfader, hans majestät konung Gustav, i uppdrag att överlämna riddarvärdigheten med svärdsordens stora kors av första klass. Finlands folk har aldrig velat krig, men heller aldrig tvekat att ta till vapen då det gällt rikets eller landets försvar. Hans majestät har särskilt... I svenska kungahuset inser man att vi inte går av för hackor. Marsken sa rakt ut att Finland för sitt eget krig. Jag hade redan tänkt gå på en remitage i Leningrad, men Mannerheim vägrade anfalla 2 gånger. Hitler är förbannad. Tyskarna och vi råkade bara ha samma fiende. Men under vinterkriget var det ännu värre. Det var både tyskarna och ryssarna mot oss. När marsken fyllde 75 i juni kom ju Hitler objuden på besök. Jo, tänker hur det såg ut. De Mannerheim som är huvud högre än 4 steg iväg med ordentliga kliv. Men tyst nu, nyheterna kommer. Högkvarteret meddelar att en av våra stridspatruller idag på morgonen trängde in i fiendens ställningar och förstörde närmare 10-talet nästen. 30 fiender nedgjordes och deras vapen nedtogs. Järves patrull går riktigt på radion. Imorgon ska Järven till Nurmoilla på officerskurs. Vi unga officerare har blivit för civila och snälla med era busar. Men när jag kommer tillbaks vid andra takter. Håll nu käft! Det är gott, pojkar. Hej på er. Äntligen tillbaka. Klarar du kursen? Äntligen följde du. Nu klarar han nu. Utom nu har fått lite sol. Det här är allt som förut. Då var det på kursen. Som man kunde tänka sig. Vad satan? Harry, hej. Hur var jag på kursen? Harry! Vad är dålig kurs? Vem ser det här? Ha? Det är min. Där ute jag plockar fram andra gevär som är i samma skick. Cheferna trycker på sina underlydande, kompanichefen trycker på mig och ni ligger här och sover. Men 2 veckor borta så ser det ut på det här sättet. Och kursen försökte de tvinga oss tillbaka till formell disciplin. Som i fredstid. Det sket vi. Allihopa. Ingen ska behöva buga och bocka för mig. Men vi vet aldrig när vi har ryssen här. De ska vapnet ta med fan vara i skick. Granskning om 10 minuter. Ni som har slarvat får ta en extra vakt. Frilund också. Så här går det när man inte sköter om sina vapen. Ja.
Vi tog oss obemärkta in på deras område och exploderade i snabb aktivitet och ledde striden hela tiden. Det här börjar bli rutin det här. Den här gången har vi en fånge med oss. Pojkarna sa att du hade frågat när de ville ha honom. Fången alltså. Senast på lördag. Vi fullgjorde uppdraget och tog en fånge. Inga förluster för min del. Jag tror inte heller att regementsjägarna hade någon sorg. Tack, Harry. Bra gjort. Du har väl nästan 30 patrulluppdrag bakom dig. Bra gick den här också. Nåja, de flesta har varit rena spaningsuppdrag. Den här gången var vi allt för många. 29 man. 9-10 borde räcka. Då kan vi obemärkt låta det braka lös mitt inne i fiendens stödjepunkt. Minä kuulin tuon. Siinä oli asiaa. Mitenkä Vänrikki valmisteli iskua? 3 yötä lymyttiin vihollisen nokan alla. Opittiin tuntemaan heidän rutiinit. Mutta herra everstiluutnantti, kuka... Minä olen everstiluutnantti Marttinen. Ja minä tämän vangin halusin. Olen tällä hetkellä divisioonan esikuntapäällikkönä. Mutta tulen kohta rykmenttinen komentajaksi. Silloin aion yrittää puhua ruotsia. Ainakin miehistön kanssa. Meillä tulee olemaan paljon tekemistä toistemme kanssa. Von Wilken. Kysykää vangin nimiä yksikköä. Кадюшан, Сарпставан, Фая Иан и роту. Что? Что? И роту. А, я товарищ Василий Павлович Кунгурчев. Наш лейтенант из Кунгура. Мы, товарищ... рота 1061-я, 1-й батальон, 2-я компания. Я родился в 1903 году, еще при царском режиме. Я, товарищ, отец 3 детей. Tavarish! Miehen nimi on Kunkurtsev. Hänen yksikkönsä on JR 1061. Hej, JR 61 och 1061. Va? Där ser ni, de är alltid 1000 mer än vi. No, klarar vi oss ändå. Helppo miehiä. Tulemme varmaan toimeen. Tulkki, ottakaa vanki, lähdetään. Herra everstiluutnantti, tässä on rykmentin raportti divisioonan esikunnalle. Miksi raportti on kirjoitettu ruotsiksi? Kapteeni Taksialan osaa suomea hyvin. JR 61 on ruotsinkielinen. Kaikki tätä lähtevät kirjaimet kirjoitetaan ruotsiksi. Niin. Kapteeni taitaa olla oikeassa. Tehän olette näitä Åbo-akateemikkoja, eikö niin? Tai voisitte järjestää minulle ruotsin kielen oppikirjaa. Päässyt kouluruotsiin vähän ruostumaan. Ilomielin, herra everstiluutnantti. Hej. Är allt om det ska? Jo, här är allt lugnt. Jag blir avlöst om en halvtimme. Nu kan ju...
Här är jag igen. Ja, bra. Hej. Hej. Du är tillbaks. Ja. Jag har funnit ett paket. Jag fyndade lite i Vasa. Jaha. Vad är något bra på pärmisen? Hej på er gubbar! Hälsningar från Vasa. Då kommer vi tillbaks. Vad har ni det här då? Här han Franzén har stupat. Franzén? En prickskytt sköt han rakt genom munnen då han stod på vakt. Så Franzén också. Kodajärve kom med en nya kastrull. Den förbannade prickskytten får vi ta itu med på allvar. Jag talar med vår rektor i Vasa. Han tycker att vi borde använda vår fritid till något civilt som att läsa böcker och utbilda oss till exempel. Jössa kroken. Han tänker på oss. En bra karl, Ragnar Krok. Han föreslog brevkurser. Hermod så bra. Om ni vill läsa läxor här kan ni tentera för honom sen senare. Jag har med mig uppgifter och en första läsordning. Jag blir er handledare. Våran sonan lampolja räcker inte för nattläsning så vi får hitta på något annat. Vänt nu. Det är ju inte mängden av telefonkablar som rysanden baket sig. Vi har experimenterarna lite. Ska de här? Simon på. Inte så illa. Bara vi inte bränner upp korson. Det var riktigt lugnt här. Så. Nå, upp med gubbar. Fosterlandet kallar åter på sina söner till tjänst. Surran är färdig. Nej, hörru, nu får du nog ta stängande stortrut i din. Ge hit backlocken visst backa så vaknar du. Nej, fy satan! Vad är det för kattpis nu att koka? Ska inte svara så mycket, det låter så fult. Det var satan. Ja, allt blir bara sämre och sämre. Man ska inte dricka sånt skit. Det ska man dricka om man dricker något. Allt lugnt. Allt är lugnt. Bra. Halt! Lösenord. Gran. Ris. Det är rätt. Kom fram. Jag är pastor Högström och jag vill bara komma och hälsa på er här på dammen. Välkommen, pastor. Tack. God afton. Hur står det till här då? Jo, här är allt som vanligt. Varsågod och sitt. Kaustinen! Ja. Får ta och koka ny surra åt pastorn. Jaha.
Här är mycket sump. Och vad satan? En fotrasu. Det är inte konstigt att surrorna smakar skit en hel vecka. Varsågod, pastorn. Tack, tack. Ja, jag har besökt många stödjepunkter, men ingen som den här. Hur så? Ja, till och med jag begriper att ni har haft mycket jobb med skyttegravar, korson och befästningar. Allt är i fint skick. Här ska det inte vara lätt för ryssen att ta sig igenom. Men då behöver ju soldaterna rekreation också. Ingen klarar av det här hårda enformiga livet i längden. Det är klart. Alla behöver en motvikt till krigande. Själv läser jag mycket och studerar och det gör flera av pojkarna också. Bertil Söderman här håller på att läsa sig till student. Och utan böcker ska jag nog själv också bli galen. Läser du det till student? I de här förhållandena? Jo, pastorn. Det säger jag väl. Järva avtalar med lyceets rektor att det ska gå för sig. Alla är ju inte kulturintresserade. Det finns nog de som hellre sover när det finns en möjlighet. Unge man, stämningen och sammanhållningen är fin här. Det känner man. Lycka till allesammans. Må den högste beskydda er också i fortsättningen. Tack för surran och skorporna. Tack själv, pastorn, för besök. Tack, tack. Vad i hela världen betyder nog det här? Dang. Danger. Det betyder fara. Om det är riktigt jäkla farligt kan du säga peril. De har många ord för allt, britterna. Men Söderman, slå hellre upp själv, du lär dig bättre så. Det är nog ganska underligt egentligen. Att slå upp själv då. Nej, men jag sitter jag snällt och läser engelska. Och så går jag ändå förklara och skriva. Nå, det är för något skämt, det. Snart är det för nog bara Brasilien som inte är i krig med oss. Men att just engelsmännen, gentlemannafolk. Man kan förstå dem. De slåss precis som ryssarna mot tyskarna och vi hotar deras hjälptransport över Murmansk. Men här, Bertil, jag ska ge dig ett fint prov på engelska när det är som bäst. Only Finland. Magnificent, nay sublime. Sublime in the jaws of peril. Finland shows what free men can do. Där hade du din peril. Nå, vad ska nu det betyda? Ungefär det här. Endast Finland, det i sin dödsfaras käftar storartade, ja rent av sublima Finland visar vad fria män förmår. Det är ju ståtligt. Vem har sagt det? Gissa. Det var vår fiende, Churchill. Churchill? Han sa det under vinterkriget, men både vi och han vet att vi fortfarande slåss in the jaws of peril mot samma fiende. Några gamla veteraner får åka hem till gumman och gården. Men bevakningen får inte bli sämre för det, nu när ni nya pojkar tar över. Här har vi ryssen mycket nära framför oss och det gäller att se upp. Hur nära då, herr Fenrik? Det där här Fenrik kan du lämna bort här i linjen. Ryssarnas försvarslinje går där bakom kullen. Oho. Ja, det har varit ganska lugnt en tid. Men just nu så förser ryssarna oss med 60 granater dagligen. Börjar alltid vid 12-tiden. Vad gör man då? Då går man in i korson i skydd. Nej, inte härifrån. Vaktposten blir förstås kvar. Allra farligaste prickskyttarna. Visa inte er en sekund i onödan. På det här poststället har folk stupat. Det skott räcker. Vi skjuter bra. Någon kommer. Det är till vänster. Det är min vice plutonchef Fors. Han kommer väl för att ta en sista blick på ryssidan. Han ska också bort i officersskolan. Det är dags nu, Harry. Hej. Jag tror inte vi behöver säga så mycket. Bara tack för den här tiden. Tack, Lasse. Jag är glad för din skull, men jag vet också vad jag förlorar. Jag har fått en bra ersättare i Kausten. Och det vet vi båda. En sak hoppas jag bara. Vi måste få bort den här prickskytten. Han har nu plockat allt för många av oss. Lita på mig, Lasse. Vi ska nog bli av med den göken. Stå på det, Harry.
Stå på er pojkar! Lasse! Du sluta upp med den där bolmen, det kan inte vara bra för hälsan. Ja. Håller du i vägen för allt nickel som flyger omkring? Nikotin är mitt problem. Ja, och hej då! Ja, slut på undervisningen för idag. Eikö teillä ole tämän enempää käsikranaatteja? No minä katson, että saatte niitä lisää. Se oli tarkkaampuja. Ei ollut tarkkaampuja. Ei ainakaan tarpeeksi tarkka. Fagerström, jag ska till Martin. Jag blir inte länge borta av någon fråga. Ja. Sisään! Förlåt, jag trodde först att jag mötte Döbeln vid Jutas. Vad är... Ei tämä mitään. Ryssän luoti vai hipaisi. Istukaa. Tämä menee suoraan asiaan. Emme ole saaneet tätä Ryssän lintutukikohtaa aisojen yli vuoteen. Naapurirykmentti yritti murskata sen maaliskuussa 1942. Turhaan. 2 vahvennettua komppaniaa, pioneereja ja omat jääkärimme hyökkäsivät syvässä lumessa ja avoimessa maastossa. Aivan hälytöntä. Eivät ne mihinkään päässeet. 19 miestä kaatui ja 10 haavoittui. Joo, jag har hört om det där. Mutta tämä homma muuttuu nyt. Van der Kierm. Te saatte ensimmäisen mahdollisuuden. Minä uskon, että te onnistutte. Saatteko tarpeeksi vapaaehtoisia iskuosastoon? Mer än vi behöver. 10 man räcker väl. Då blir det bra frivilliga över för stödtrupperna. Hyvä on. Ilmoittakaa, kun teillä on porukka koossa. Annan sitten tarkemmat määräykset iskuryhmistä ja tykistön tulituesta. Niin tehän tiedätte, että lintu on vahvaa. Sillä on vähintään 2 joukkuetta. 3 KK:ta ja pienoisheittimiä. No ja, pojkar. Lova Martin att ni skulle ställa upp här är ni nu. Vi går ut ikväll 18:30. Helen leder ena säkringsgruppen, Nordman har hand om den andra. Dem kan vi lita på. Men bataljonskommendören blandar sig också i det här. Vet ni vad ni är ett fader åt mig? Nej. Att bara jag får ha MP, alla andra ska ha gevär. Bataljonen har inte råd att förlora 10 maskinpistoler på en gång. Får den skiten. Så det blir förstås MP och 3 handgranater åt varje gubbe. Fränder ser till att vi har en 2 kilos och en 4 kilos buntladdning. Du vet nog vart jag stoppar 2 kilos buntladdning upp i röven på majoren. Majoren lär du inte ska se en skymt av. Men nog är värstelöjtnant. Martinen trivs bra på ingenmansland. Nå, ställ upp med där nu så tar jag ett foto. Ja, var är bakom? Han sover. Låt honom sova bara. Vi har en lång arbetsnatt framför oss. Björk flyttar lite närmare så talar vi. Ja, bra. Där är en vaktpost rakt fram. Vi försöker till höger. Det var också en vakt. Vi tar oss igenom i mitten. Men det är ju över midnatt, Rej. Då har vi hållit på i 5 timmar. Kan ni inte hjälpas?
Jag har förfrusit foten. Jag försöker inte gnida liv i den. Nej, ta dig hem. Låt en sanitär göra det. Det ska finnas ett maskingevär här någonstans. Ni stannar här och säkrar. Finn någon Fagerström och Frände. Följ med mig. Där är det. Det är obemannat. Ja, såna är de. Då spränger vi det. Det var en kaminlucka. Nu vet vi var det är. Ryssen är 30 meter ditåt till vänster. Stanna här och säkra. Det här måste vara centralkorsen. Noi! Luutanti, ampukaa tykistä sulut. Selvä, herra everstiluutnantti. Ставайтесь! Руки вверх! Привет, мужики! Vad är det bråttom? Vi kan få förstärkning när som helst. Hit med granater! Поучите белобандиты! In med bultlandningen! Det börjar vara färdigt. Det håller med. Är alla välbehållna? Jag fick några skärvor i benen. Det är inget att bry sig om. Bra. Nu lagar vi oss iväg härifrån. Annars har vi snart en armékår i nacken. För ryssa det här. Den jävel gav sig. Ta med det där.
Efter våren! Det var lungskott. Du hade tur, Ragnar. Vi ses nog snart igen. Hör du, Järve? Är du aldrig någonsin rädd? Åtminstone jag är ett citrädd emellanåt. Visst fan är jag rädd. Ingen normal 20-åring vill väl dö. När striden börjar så stramar det alltid till i magen. Men det är ingen förlamande rädsla. Det är bara adrenalin som pumpas upp till hjärnan. Då blir man 100% effektiv. Men visst finns det de som reagerar tvärtom och blir handlingsförlamad eller flyr i panik. Man måste kunna bemästra rädslan. Det kan ni allihopa. Annars skulle jag inte våga ta er med. Visst 17 blir man ju rädd ibland. Fast inte så mycket när Järven är med. Där kommer du! Han heter Nikolaj Smirnov. Jag måste få något i ISP så fort som möjligt. Han är värdefull. Om han hålls vid liv. Vi andra går till Korsun. Vänta. Här har vi burit på honom. Så går de dör. Och det var inte precis hans fel. Vi bär in honom. Så får de begrava honom här. Klas? Ja? Jag funderar på en sak. Det är lite underligt. Det är 4 månader sedan Smirnov sköt mig i lungan. Nu är jag själv död. Och du är så frisk och levande som man bara kan vara. Hör ni? Ryssarnas tidsignal är livet. Ragnar. Det är någon annan skadad. Att de ska råka träffa en sån här liten öppning. Ta hit en bår. Nu ska jag förverkliga ett hörn i vår magnifika bostad.
Kapteeni. Armeijakunta keskee taas tehostamaan partiointia. Käskikää luutnantit Järvä ja Mattas luokseni. Kyllä, herra edestä luutnantti. Ja, vi är i tid i alla fall. Undrar vad som är så viktigt att Martin vill ha oss hit. Fan vet. Snart får vi besked. Leppo! Istukaa. Hyvät herrat, on tullut uudistettu yleiskäsky. Jokaisen komppanian on lähetettävä vähintään yksi tiedustelu- tai taistelupartio linjojen eteen päivittäin. Te luutnantti Järv toimitte rykmentin partioinnin johtajana ja luutnantti Mattas on teidän sijaisenne. Jääkärin joukkue saa muita tehtäviä. Onko kysyttävää? Ni vet att mina patruller har bestått av endast frivilliga. Ska vi nu börja patrullera också framför andra bataljoner än vår egen? Ei, en minä sitä teiltä vaadi. Teillä on valtuudet määrätä muiden yksiköiden miehiä niihin tehtäviin. Se on oma asianne, jos vapaaehtoisesti hoidatte toisten hommia. Eikä tämä ollut tällä selvä. No toivotan menestystä ja kiitän herroja. Voitte palata yksiköihinne. Kiitos. Vi kommer ta mycket att göra i fortsättningen. Det är sant. Marttinen flossar i nacken stupet. Vet du vad han vill med det? För honom är vår stridsduglighet A och O. Det är därför vi ska hålla på med befästningsarbete och patrullverksamhet. Det är sant. Marttinen låter inte oss förslöas. Vi ska vara alerta och inge respekt hos motståndarna. Det höjer självförtroendet. Men säkert är också att det blir förluster. Det är självklart. Han beräknar kallt att priset blir för högt. Dammenjärv. Här. Marttinen vill ha en forcerad spaning mot en rysk stödjepunkt framför andra bataljon. Också en fånge. Åtar du det? Tvåanspår kan jag gjort förhandsspaning. Det kan jag väl. Det måste planeras bra. Jag vill ha alla detaljer om ryssarnas försvarssystem. Jag går och diskuterar med mina kollegor. Bra, tack ska du ha. Jag återkommer senare. Loppu. Loppu. Vill du vara med? Självklart. Vi samarbetar ju bra. Jag kommer med. Passar bra. Vad har du för ärende? Tar du mig med? Jo. Jaha. Tar du mig med? Jag kommer. Här. Jaha. Det här blir en bra stötgrupp. 7 man räcker. Vi går snart över till andra bataljonen och bekantar oss med förhållandena. Bara några tim kvar. Oroa dig inte, Bertil. Det går nog bra, ska du se.
Förbannade vägglöss. Vad är det du läser? Får jag se? Filosofihistoria. Den här har du minsann tuggat i sen och grundligt. Det är en bra bok. Sokrates. Platon. Den här måste jag få läsa. Visst får du det. Men Platon är som vanligt övervärderad. Han är metafysiker, en spekulativ filosof. Sluta med föreläsande, Harry, och släck ljuset. Vi vill sova nu. Alldeles strax, Allan. Platon ville ha ett samhälle där individen inte hade några rättigheter alls. Litteraturens roll var att hylla makthavarna, ingen annan. Platons samhälle har förverkligats först nu av Stalin och Hitler. Ser du? Så lärde vi inte oss i skolan. Men Aristoteles är en mycket bättre filosof. Hans tänkande baserar sig på verkligheten. Fast visst kan han också ta fel ibland. Han sa till exempel att de nordiska folken är tappra i strid men dumma i huvudet. Det var allt som han ansåg om oss. Men nu ska vi nog sova. Ja, men du kan få en sämre. Och i det här skedet börjar striden. Järv går in med sina män. Major Tirronen skjuter spärrar. Kiitän luutnantti Mangs. Ni vet era uppgifter. Jag vill ha en fånge. Er andra uppgift är att slå ut Meri. Jag litar på att ni alla gör ert bästa. Jag finns i er närhet ända tills företaget är slutfört. Kom så tar vi ett foto. Har ni märkt, pojkar? Söderman har vuxit 10 centimeter. Skratt ni bara. Napoleon var lill till växter. Han var bara korpral han. Vi kommer inte fram här. Vi får försöka en annan väg. Det här är bra plats. Ta pausen. Det är allt för still. Klockan är redan 3. Vi får vänta här tills kvällsbrisen börjar blåsa. Helen, fin hon.
Наконец-то вы подошли. Где я ж сразу? Что случилось? Там он, в Березняке, вон там. Кто-то в полный рост стоял. Вот вон там. Да нету там никого. Успокойся. Есть там кто-то. Даже лицо видно было. Померещилось тебе. Парня нервы шалят. Ты упал, еще и не верил. Вот гады, а. Vad är klockan? Jämt 3. 18 timmar sedan du började. Det vågar man väl ändå dra in en tobak. Eller vågar man? Det tog på till still i 4 timmar och bara tänkt på att röka sig. Sabla. Jag borde sluta av med Bolmasi. På hedersord. Bara vi första klarar året i Meri så ska jag aldrig räkna med er i hela mitt liv. Jag lovar. Upp med pojkar. Nu sätter vi igång. Du klarar dig själv. Klarar mig. Allan! Granat! Klarar du dig själv? Ja. Förstår du vad jag säger? Ja. Gå längs förhuggningen så kommer du till förbandsplatsen. Ja. Östman. Den vägen. Ja. Ja. Det blir inte någon fånge idag heller. Nej.
Nå ni. Och nu blev det förluster. En stupad och 7 sårade. Meri är utslagen. Men vi fick ingen fång. Ryssarna slogs hårt. Deras förluster var cirka 30 man i stupade. Minä kiitän teitä kaikkia ja iskuosastoa. Haavoittuneet tulevat saamaan kyllä hyvää hoitoa. Luutnantti tulee esikuntaan kello 12 raportoimaan. Selvä. Aldrig förut har någon behövt stupa för mig. Nu ska du vara just Söderman. Han offrar sig för mig alldeles i stridens början. Ja. Krigets slag är hård. Mutta se ei ole teidän vikanne. Magnus, kan du ta ett foto av mig och Helene? Visst. Trycker du där? Till dig Södermans ask. Anneliti. Hör här vad Söderman har skrivit. Blir jag kvar där ute vill jag falla som en finsk soldat. Det gjorde han också. Sista hälsning till vår avhållne tappre vapenbroder, undersergeant Bertil Söderman. Vila i frid, frontkamrat. Kära anhöriga och vänner till Bertil Söderman. Min begåvade unga elev hade hela livet framför sig. Men ödet ville annorlunda. I de svåraste förhållanden höll Bertil alltid humanismen högt. Men han var också en hjältemodig soldat. Kan man göra någonting större än vad Bertil gjorde? Att ge sitt liv för nära kamrater. Men från den här stunden bär vi hans minne med oss. Lika ljust som den vita marmorn i Lyceets festsal. Där ska nu också hans namn ristas in. Att lysa i guldskrift
för kommande släktled. Så många fina pojkar jag redan har förlorat. Vad har du själv för planer? Och det nu sen går då kriget en gång tar slut. Jag vet inte. Jag har hållit mig för om examensfordringar i några ämnen på universitet. Ja. Ja, du var ju så mångsidigt intresserad än i skolan. Må lyckan stå dig vid, min vän. Tack, rektor. Vi vet era uppgifter. Ta en fånge och spana i ryssarnas bakterräng. Lycka till. Stödtrupperna! Minor. Vi stannar här. Lindblad, gå med Olof och Kankos en bit ditåt. Vi försöker ta en ensam ryss. Vi stänger in honom. Men det måste ske ljudlöst. Inte ett skott. Att ge sig på flera är allt för riskabelt. Vi är allt för långt bakom linjerna. Låt dem gå. Vi klarar inte dem utan att skjuta. Se på de här kläderna. Nästa gång man talar om ryssens dåliga uniformer så ska jag slå honom på käften. Det tycks inte komma fler ryssar. Vi går hem. Fortsätter imorgon.
då borde det vara rätt. Ni måste lämna mig här! Fortsätt! Det är ingen mening att jag också blir här. Järvik och Miina. Sablakossar. Vi kan inte bara lämna honom där fast han skickar iväg oss. Jag går tillbaka. Jag låg och tänkte på alla böcker som jag ännu inte hade hunnit läsa och som jag visste om att jag borde läsa. Jag tänkte på alla vackra flickor som jag ännu inte ens hade sett eller träffat och tyckte att det var i alla fall lite synd att dö så här ung. Jag var bara 22 år. Sa jag inte att ni skulle gå hem? Du har också berättat för oss om de 3 musketörerna. En för alla för en. Fan! Hur gick det för er? Kan du gå? Ja. Bra. Vi tar Järvi. Och Nordström. Byte! Skicka Lindblad! Det var ett köttsår! Jag kan hjälpa dig. Klockars! Se om de behöver hjälp. Ja, herr överstelöjtnant. Ottakaa hänelle vettä. Lähdetään. Finns det någon här som vet sin blodgrupp? Min blodgrupp är 0. Bra, då får du ge blod åt honom.
Hur står det till, soldat Lindblad? Inget allvarligt. Nej, herr överstelöjtnant. Jag är nog snart tillbaka. Bra. Jag behöver män som ni. Ripeästi toimittu. Kiitos, pojat. Sitt ner. Det är ingen småsak att ge blod. Svartnar för ögonen. Hur mår Järn? Han kvicknade till. Han fick 3 flaskor plasma. Och bra mycket av mitt blod. Undersergeanten kan vara stolt över det. Kiitos, luutnantti. Kiitos kaikesta. Kyllä te selviätte. Det blir nog bra. Sjukhusvistelsen blev lång. Såret läkte inte och måste opereras om och om igen. Lilla Petrinen, hur mår han? Han klarar sig nog. Åh, vad skönt. Löjtnanten Hortkost. Det är från min regementskommendör. Nej, vad roligt. Tack att han kommer ihåg mig. Det är nog 9 månader sedan vi sågs. Hur är det här då? Knallar och går. Sotamiehen käsi, jalka, henki menköön vaan. Herra maata varjelkoon, se lauluni on ainiaa. Näin lauloi Vänrikki Stoolin ropoa pyytävä soturi markkinoilla. Ei hänkään surrut menettämänsä jalkaa Tukholman torilla aikoinaan. Isänmaa oli tärkein. Teissä on tuo sama rohkeus. Teoissa olette sen meille näyttänyt. Työnne on nyt tehty. Velvollisuutenne täytetty. Olen ylpeä teistä. Älkää unohtako kirjoittaa meille. Jos teiltä sieltä jotakin puuttuu, niin teemme parhaamme asian auttamiseksi. Aseveli terveisin, everstiluutnantti Alpo Marttinen. Snart kan du börja gå med protes. Och då flyttar vi dig till Salsta slott. Friarinnan Vera von Essen har inrett ett jättefint konvalescenthem för er finska soldater. Tiedustelu 1. Ja, kapten Wennberg från Sveriges generalstab. Skulle jag kunna få tala med ingenjörlöjtnant Nils-Erik Stenbäck? Stenbäck. Tjena Nils-Erik. Kurt Wennberg här. Hej Kurt. Det var länge sedan. Hur står det till? Det går rakt på sak. Vad fan håller ni på med ute vid fronten? Ryssarna har laddat upp med 24 divisioner som står anfallsberedda. 24 divisioner? Ja. Där står kanon vid kanon, tank vid tank. Stora mängder nya motoriserade enheter som är på väg. De kan ju anfalla när som helst. De verkar ta allt med ro. Övar inte ens. Obegripligt. Ja. Vi ville bara ringa och varna er. Det var inga trevliga nyheter, Kurt. Men tack ska du ha. Stort tack. Ketonen nyt on piru. Jopa ruotsalaiset tietää, että suurhyökkäys kannaksella on tulossa. Siltä näyttää. Heidän mukaansa Ryssä on keskittänyt enemmän joukkoja kuin mitä itse arvioimme. Kirjoitin muuten tähän raporttiin, että suurhyökkäys voi tulla minä hetkenä tahansa.
Saa nähdä, kelpaako herroille. Ei näin voi kirjoittaa. Sinähän tiedät Airon ohjeet. Marskia ei saa hermostuttaa. Asiat ovat näin joka tapauksessa. Hyvä on. Det låter för jävligt. Nu är det allvar av där på näsen. Tro mig pojkar. Vi blir inte gamla här. 61 tappar snart västerut. Det är nästan som man skulle önska. Vad fan gör vi här i Ryssland? Man börjar handla om Viborg och Helsingfors. Viborg föll överraskande den 20 juni och då uppstod det ett akut hot. Om ryssarna hade gått över sundet då hade vägen till Helsingfors legat öppen. Men istället så gjorde ryssarna halt i Viborg och firade segern. 61 fick order att överta frontansvaret vid Tenhara. Och Martinen förstod vad saken gällde. Han upprepade gång på gång för sina soldater att Tenhara är Finlands lås. Och han var fast besluten att hålla dörren låst. Jana, pojkar. Vi börjar närma oss. Vi är framme så där omkring en halvtimme. Kompaniet marscherar mot Tenhara. Var beredda på både artillerield och flyganfall. Pojkarna ska inte marschera för tätt. Håll gles formering. Här kan ni se från kartan. Det är allt för vänligt av friarinnan. Nej, inte alls. Ni har verkligen gjort er förtjänt av lite kaffe. Ja, varsågoda. Ta för er. Ta. Tack. Grädde, socker. Nej, tack. Nyheter från TT. Sovjetiska styrkor har inlett en massiv offensiv på Karelska näset. De finska ställningarna utsattes igår för våldsam sovjetisk artillerield och kraftigt flygbombardemang. Eldgivningen fortsatte idag på morgonen med större intensitet. Ryska styrkor har genomträngt den finska huvudförsvarslinjen och tvingat finska armén på reträtt. I Normandie har de allierade lyckats stärka sitt brohuvud och driva... Jag tror att det snart är dags för mig att resa tillbaka. Med förlov sagt, ska du tillbaka till fronten med det benet? Det har ju inte ens läkt ordentligt. Kanske det. Och det gör mig galen. Min rätta plats är vid fronten och inte här. Förlåt mig. Tror inte att jag är otacksam mot er och Sverige. Nej, naturligtvis inte. Pysähtykää! Missä komentajani on? Missä komentajanne on? Pataljona pysyy asemissaan, saatana! Jos lähdette, vie kenttä oikeuteen. Yrittäkää edes. Kohta tulee toinen porukka tilalle. Loppu. Majuri Eino Penttilä, herra everstiluutnantti. Alpo Marttinen, JR 61 komentaja. Olen puolustanut
2 vajaalla pataljoonalla Kivisillan salmen lohkoa. Ryssä yritti tunti sitten tulla salmen yli. Niitä oli noin komppanian vahvuinen joukko, mutta ne lyötiin takaisin. Te tulette kyllä viime tingassa. Olemme taistelleet 2 viikkoa painopistesuunnassa. Tämä joukko on nyt ihan loppu. Hyvä on. Minä ymmärrän. IR-61 ottaa rintaman vastuun kello 15. Viekää joukkonne lepoon ja tehkää siitä taas iskukykyinen. Kyllä, herra everstiluutnantti. Niin. Täällä on mööpelit paikallaan. Hyvä. Hyvät herrat, rykmentin ryhmitys on seuraava. Majuri Holmerin 1. pataljoona ottaa rintamavastuun vasemmalla. Rapattilasta Kivisillan kärkeen. Naapurina vasemmalla meillä on ERP-27 ja oman komentopaikkani siihen eteen. Pelkääkö majuri? No te ryhmitätte 3. pataljoonan majuri Holmerin oikealle puolelle. Naapurina oikealla teillä on JR-200 virolaisia vapaaehtoisia. Kapteeni Renvallin 2. pataljoona jää reserviksi selustaan. Konekiväärit eteen aivan vesirajaan asti. Tykistä tulesta tulee murhaava. Jokaisen miehen on nyt kaivettava itselleen potero. Svet sparar blod. Hiki säästää verta. Sanokaa se miehillenne. Minä tiedän, että marssin jälkeen he ovat väsyneitä ja nälissään. Mutta tilanne on se, mikä on. Onko kysyttävää? On. Ensimmäiset komppaniat ovat kohta perillä. Toimikaa. Vesperi. Kutsukaa tykistön komentaja luokseni. Yhteistoiminta tykistön kanssa. Viestiyhteydet ja huoltoa. Hyvä on, herra Ruutantti. Vad i helvete tar det åt det där? Vi är på väg åt fel håll. Håll käften pojkar! Rör inte om dem. Jag vet inte vilket helvete de kan ha gått igenom. Pojkar! Van Marttinen säger Svet sparar blod. Ni ska kunna skjuta ända till broarna. Där till vänster, är det uppfattat? Ja. Herra everstiluutnantti,
Olen majori Heikki Uttunen, KTR 8 ensimmäisen patteriston komentaja. Eversti Rauramo määräsi minut Tykistä komentajakseni. Marttinen. Luutnantti Sipiläinen. Marttinen. Istu vaan. Miten Rauramo aikoo tukea JR-61 taistelua? KTR 8 on alistettu yli 3 patteristoa, joten yhteensä voidaan kohdistaa yli 70 putken tulirykmenttine tueksi. Yli puolet tykeistä kuuluu ryhmä Huttusen ja ovat suoraan käytössänne. Kalusto on pääosiltaan jo asemissaan. Viestiyhteyksiä rakennetaan parasta aikaa ja tulisuunnitelmat ovat työn alla. No niin. Tämähän kuulostaa hyvältä. Kiitän. Majori. Kiitän. Rödslöjtnant. Har du några förluster? 5 stupade och 58 sårade, herr överstelöjtnant. Då är det bra. Hur är det med ammunitionen? Hårda tider. Men Martinen har läget i sin hand. Vi klarar nog det här. Vad är det med dig, Harry? Får du en sömn? Nej. Det är kamraterna du tänker på. Ja. Det är för jävligt där. Att ligga här när man borde vara där med dem. Söker dig nog. Finns det med fler såra igen? Är du toko? Närma dig! Oi saatanan Anne! Vem fan ska skjuta om dem? Nu då! Onis. Nyström är ur spel. Du får ta över pluton. Jag tar kommando över kompaniet efter kapten Joss.
Överstelöjtnant. Major Holmberg meddelar. Första bataljonens kompanichefer i linjen är alla sårade. Löjtnant Pikolinski, kapten Holmström och kapten Hjort. Herr överstelöjtnant. 11:e kompani hamnade under en artillerikoncentration. Kapten Jofs och Fänrik Nyström är ur spel. Löjtnant Löfman har tagit över kompaniet. Sergeant Tunis leder Nyströms pluton. Men den har förlorat 27 man. Den har bara 6 man kvar. Vesperi! Herra överstelöjtnant. Ottakaa yhteys JR 200 virolaisiin vapaaehtoisiin. Om det blir lugnare så sticker ni. Det blir här att ta livet av oss. Ampukaa! Torjuta! Linna! Ampukaa! Perkele! Kaikki linnat tiekaleina! 1-2 pataljoonaa, niinkö? Ei tästä saa selvää. 1-2 pataljoonaa hyökkää Sorvali ja Linnasaaren rannan salmen yli. Oliko se näin? Yritän yhteyttä divisioonan esikuntaan. Anna minulle. Tykit on jo suunnattu, eikö niin? Kyllä. Kapteeni Reenval, 2/JR61. Yhdistäkää heti tykistötoimistoon. Kapteeni Hänninen. Kapteeni Reenval, 2/JR61. Ryssä hyökkää Linnasaaren ja Sorvalin rannoilta noin 2 pataljoonan voimin. Noin 2 pataljoonan voimin. Minun käskystäni ja minun vastuullani komennan. Tulta! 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 Han fick nog för en stund. Men de kommer nog igen.
kapten har att hålla. När det låter så här på 120 kilometers håll. Överstelöjtnant. 3:e bataljonens kommandör meddelar att 1 till 2 plutoner ryssar har kommit i land vid Kivisilta broar. Tack. Vi kan gå tillbaka. Westberg, ryssä on heitettävä takaisin. Minä annan käskyn majori Holmerille. Kuinka monta rynnäkkötykkiä on tulossa tukemaan? Pari vaunua on luvattu, herra Evestluutantti. Vi två ska gå till major Holmberg med den här orden. Men på olika vägar. Är det förstått? Ja, herra överstelöjtnant. Lääkintämiehet! Lääkintämiehet! Herr major, order från regementskommendören. Ja, tack. Hör på pojkar! 1 till 2 plutoner ryssar har kommit över vid Kivisilta brofäste. Området bör rensas. Använd stormkanonerna i motstöten. Sätt en rask officer att leda den. Knappast fungerar det annars. Rensningsaktionen ska utföras snabbt och reserver utnyttjas hänsynslöst. Marttinen. Lövman. Du tar nu 11:e kompani och gör motstöten. Du får understöd av eget artilleri och 2 stycken stormkanoner. Så det ska nog gå bra. Lycka till. Tack, herr major. 11:e kompanier! Följ mig! Plutonchefer, gruppchefer, kom hit! Finnholm, nu ska man bråka järven med här nu. Säg inte annat. De är här!
Det är inte gärna mer. Vapnet. Löfman då. Ja, han är död. Puhelu päämajasta. JR 61 komentajalle. Täällä puhuu ylipäällikkö. Everstiluutnantti Marttinen, herra Marsalkka. Everstiluutnantti, onko teillä tilanne hallinnassa? Tienhaara kestää, herra Marsalkka. Tienhaara kestää. Minä kiitän Everstiä. Välittäkää myös kiitokseni rykmentille. Isänmaa on pelastettu toistaiseksi. Kiitän teitä, herra Marsalkka. Loppu. Loppu. Terve. Terve. Onneksi olkoon, herra Eversti. Näyttää siltä, että ryssät ovat saaneet tarpeekseen tältä päivältä. Niin. Mutta hinta on ollut turhan kova. Minä olen menettänyt satoja miehiä. Tänäänkin meni 5 komppaniapäällikköä. 11 komppaniasta ei ole jäljellä enää kuin 38 miestä. Sota on kovaa. Herra Eversti, kuulin ylennyksestänne. Onnittelut. Kiitän, luutnantti. Mutta totuuden nimessä haluan sanoa, että tämän taistelun voitti ensisijaisesti tykistö. Kertokaa se rykmentillenne. Eikö Eversti pitäisi levätä hetki? Nyt on vähän rauhallisempaa. Ei. Minun on vielä mentävä etulinjaan kiittämään miehiä. Marsalkka käski. Soldater! Det har varit en hård dag. Många vapenbröder återser vi aldrig mer. Många fler är det som blivit sårade. Men jag är mycket stolt över er. Vår överbefälhavare, marskalk Mannerheim, har själv bett mig tacka er soldater i JR 61. För er insats skull har han befordrat mig till överste. Inga ryssar kom i land här levande. Också ni, löjtnant Lilland, har idag blivit befordrad. Gratulerar, kapten. Kom ihåg, pojkar, vad jag har sagt. Tienhaara är Finlands lås. Jag litar på er och marskalken litar på oss. Uskooko kapteeni, että joukot pysyy asemissaan? Kyllä vaan, herra Eversti.
Täällä poteroissa meidän on parasta olla. Ei ole hätää, jos tykistön tuki on yhtä hyvä kuin tänään. Jos vaan A-tarvikkeita ja leipää piisaa ja välillä muutakin ruokaa saada, niin mikä ettei. Hyvä on. Kiitos, kapteeni. Minä katson, että saatte kaiken mahdollisen tuen. Perääntymistä ei voida ajatellakaan ennen kuin rauha tulee. Jos me haluamme säilyä hengissä. Ja yhtenä kansana. Vad ville han? Någonting speciellt. Han har aldrig talat till pojkarna. De här dagarna vid Tenhara och ett par veckor efteråt förlorade 61an 820 man. Men Finlands lås förblev låst och vägen till Helsingfors förblev stängd. Ja, ett par veckor efteråt så stod Finlands självständighet på spel varje dag fortfarande.